Är min röst amplifierad eller? Ja. Coolt. Hej och välkomna allihopa. Hej och välkomna allihopa. Kul att ni är så många. Jag heter Erik. Och jag heter Erwin. Vi är då ifrån Rojava-kommittéerna Stockholm. Och vi arbetar aktivt för att stödja revolutionen i Rojava. Både praktiskt och idémässigt, liksom sprida information, skapa opinion helt enkelt. Ja, ingen fara. Ju fler desto bättre. Vi startades 2013 genom en klädinsamling när IS hade gått in i Kobane. Och har från det byggts upp med medlemmar och med olika typer av aktiviteter. Vi började främst bara som en solidaritetsgrupp, men har liksom efter det haft störst fokus att skicka folk på olika sätt ner för att hjälpa till eller bygga eller vara med på olika sätt. Mm. Ja, vi jobbar ganska brett, liksom allt ifrån pengainsamlingar till skicka ner folk, till skriva insändare, hålla såna här föreläsningar och så vidare och så vidare. Nog sagt om oss. Ja. Ja. Vi tänkte bara köra en liten så här kort historisk bakgrund kring, vad som händer i Mellanöstern, för det har en viss relevans kring hur det ser ut idag. Och med betoning på kort här, för att vi ska lägga krutet på lite annat. Från början höll jag på att säga, nej men, en gång i tiden fanns det ett rike som kallades för det ottomanska riket, som var lite av ett imperium men som inte alls följde samma nationalstatliga strukturer som vi är vana att se idag hos nationer. Det fanns liksom inte ett språk, det var inte alls så hegemoniskt, heter det så? Nej, nej, du tänker på ett annat fint. Ni förstår vad jag försöker mena. Sen kom ju Atatürk och skapade en liksom nationalstat, en centraliserad styrd nationalstat där det skulle vara ett folk, ett språk, en flagga, ein Reich, ein Führer. Liksom. Och då blev ju alla som inte såg som turkar utskjutna i periferin. Spola fram historien lite till första världskriget där i princip England och Frankrike var de två vinnarna av första världskriget. Och de då, egenskap av vinnare, ritade om kartan i Mellanöstern helt efter sina egna intressens skull. Skapade två nya nationer som inte fanns innan. Syrien och en annan. Ja, varje fall. Hur som helst, så i den här uppdelningen av områden så lämnades kurderna helt utan land. Och då blev förpassade till att bli kallade för bergsturkar i princip. De skulle in i den turkiska nationalstaten. Så i och med det kan man säga att den moderna kurdiska motståndsrörelsen föddes. Och den absolut mest kända gruppen är ju då PKK, det kurdiska arbetarpartiet. Som från början enligt tidsandan då var väldigt sovjetiskt inspirerade. Marxist-leninister heter det. De liksom var också ute, liksom många andra liksom förtryckta folk på den tiden, ville ha sin egen nationalstat och ville ha sitt eget territorium där de kan styra och ställa över sitt eget folk. De kämpade för det här i massvis med år och fick aldrig någon nationalstat. Öcalan, Abdullah Öcalan, som var då en av grundarna för PKK och sedermera ordförande för det hela, blev arresterad av turkiska agenter på 90-talet och satt på en fängelseö isolerad där han har suttit sedan dess och sitter än idag. Men nog om det. Det som jag vill säga med allt det här, det som jag framförallt personligen blir inspirerad av när det kommer till PKK, så är det deras liksom deras förmåga till självkritik och att tänka om
och att vara pragmatiska och taktiska. Jag vet inte någon annan liksom vänstergrupp som har gått ifrån marxist-leninism och insett att shit, det här funkar inte. Nationalstaten är byggd på förtryck. Öcalan skriver i sina texter skriver att fascismen är nationalstatens sannaste natur. Så det är demokrati och centralism går inte hand i hand. Demokrati bygger ju på decentralisering. Så han menar på att nationalstaten kommer alltid vara ett förtryckande instrument. Och det spelar ingen roll om det är vår nationalstat eller någon annans nationalstat. Nationalstaten bygger på klassuppdelningar. Om vi får en nationalstat så kommer vi med allra största sannolikhet börja förtrycka andra folk som inte är kurder. Men vi kommer också förtrycka oss själva i ett klasssystem. Så de gav upp den tanken. De vill inte längre ha en nationalstat. De ser att det är inte det målet de är ute efter. De vill ha självstyre. Det är vad det handlar om. Autonomt självstyre. Så. Och det man kan säga om det är att i Mellanösternregionen så har ju de olika kurdiska grupperna eller kurdiska befolkningarna i länderna då Iran, Irak, Syrien och Turkiet handskas olika med eller stått olika till den ideologiska förändringen som PKK har gjort. I Irak så styr Barzani med sin klanstruktur och han är liksom fortfarande väldigt färgad och kvar i liksom kalla kriget motsättningarna och har blivit mer och mer nationalistisk ju längre historien har gått framåt. Och i Syrien så är ju rörelsen ganska ny, det kommer vi in på sen också. Den är väldigt influerad av PKK, i princip tagit, alltså i princip praktiserats Öcalans teori som han först har haft för ämnas för Turkiet. Men så där finns det en stor ideologisk tvist där då Barzani och irakiska kurderna ofta pratar om enhet och vi ska kämpa tillsammans medan man från PKK vill dela upp då. I olika ideologiska rörelser. Och det är ju som säkert många av er vet så var det i fängelset började Abdullah Öcalan läsa Murray Bochkin, som amerikansk ekoanarkist, som har skrivit om vad han kallar för kommunalism eller anarkistisk kommunal anarkism eller kommunalism. Som är alltså en typ av anarkism som fokuserar på gruppens friheter. Att du ska ha rätt att organisera i din egen grupp och den gruppen ska ha rätt att få verka i ett samhälle i samverkan med andra grupper. Så det är mycket det som han blev influerad av när han började skriva om sin teori för vad som är bäst för inte bara kurden utan för hela Mellanöstern. Han la till massa saker och döpte om det till demokratisk konfederalism, kallande för. Som vi ska gå in mycket mer på vad det handlar om. Men enkelt kan man säga att det är direkt demokratisk från botten upp struktur som har ekologi och könsnormsbefrielse som centrala punkter. Och det är väl kanske särskilt det här med könsnormsbefrielse som Öcalan har lagt till Murray Bochkins tankar. Och mig veteligen, om vi jämför det med andra vänsterideologier som syndikalism eller kommunism och allt det här, så är det första gången som klassfrågan får ta baksätet och könsfrågan framsätet. Öcalan menar på att det är inte klassamhället som har skapat patriarkatet. Det är patriarkatet som har skapat klassamhället. Därför måste vi riva patriarkatet först för att råda bot på klassamhället. Om vi inte gör det, då kommer klassamhället alltid att fortsätta. Han menar på att det första förtrycket i mänsklighetens historia var förtrycket av kvinnan. Och när vi väl hade lärt oss förtrycka kvinnan, då var det lätt att börja förtrycka andra grupper i samhället. Så därför så är ju det, liksom det mest centrala i den här revolutionen är ju kvinnans revolution i det hela. Och samexistensen, tänker jag. Alltså samexistensen är någonting som han verkligen tar upp och säger att det här har inte funkat i Mellanöstern. Vi har inte kunnat leva ihop någonsin liksom, och det finns krafter som försöker få oss att inte kunna göra det fortsatt. Liksom. Jag vet inte om vi ska gå in på
de där grejerna än, det kanske vi ska vänta lite med. Men just att det är liksom också det som har uppfattats som extra intressant, typ i Rojava, där man har sett att, eller där människor har sett att här finns det en plats där alla kan leva liksom, oberoende av religion eller etnisk tillhörighet och sådär. Precis. Så det är lite bakgrunden. Om det är så, om vi blir otydliga, om ni har frågor, får ni jättegärna avbryta oss. Vi kommer lämna tid för frågor i slutet, men det är viktigt att folk kan hänga med i vad vi pratar om. Hur lång tid har vi? En timme, va? Okej. Okay. Ja. Så, till det som är själva grejen, demokratisk konfederalism, som är då den här nya ideologin som kurderna har anammat då. Kurderna i Rojava och kurderna i Bakur. Demokratisk konfederalism kan enklast förklara att med tre grundprinciper som jag var inne på. Direktdemokrati, könsnormsbefrielse och ekologi. De här tre hänger ihop. Tanken är att om du har ett direktdemokratiskt samhälle som där under principen att de som drabbas av ett beslut är de som fattar nämnda beslut. Om du sätter det i verket så kommer folk förmodligen inte att till exempel förgifta sjön de bor vid. För det är någonting som drabbar dem på direkten. Så ekologin kommer med den direktdemokratiska strukturen. Att folk som blir drabbade av beslutet är de som fattar beslutet. Därför är då tanken att besluten fattas bättre. Sen är det då som sagt det som jag var inne på, könsnormsbefrielsen. Där man kanske ska prata lite mer om direktdemokratin, hur den fungerar. Liksom. Ja, okej. Okay. Hur den är uppbyggd. Ja, ska du eller jag? Ja, vi kan köra. Börja du. Ja. Nej, alltså, rent strukturellt eller rent praktiskt på där nere så går det till så att du har massa olika råd i princip. Från kvartersråd till stadsdelsråd, arbetsråd, olika kulturella råd och så vidare. Alla dessa grupper bjuds in i något form av parlament, eller vad man ska säga. Där alla grupper har en talan och så pratar de om vad de vill göra och hur de ska göra när de behöver samarbeta. Är det ett beslut som bara gäller innanför gruppen så tar gruppen det helt autonomt. Men när de ska samarbeta, till exempel ha utrymmen i staden för sina olika grupper och sådana saker, så sker det på ett samarbetsnivå. Så enkelt förklarat kan man säga att besluten tas på toppen och ju högre upp du kommer i de här olika kommittéerna och samhällsorganen, desto mindre blir den beslutande makten och desto större blir den verkställande ansvaret helt enkelt. Beslutas på botten. Det beslutas på botten, beslutet skickas upp till de som har överblick och ser till att beslutet verkställs. Så. Och Rojava... Till skillnad då från vårt samhälle där det är precis tvärtom. Här tar beslutet på toppen och sen skickas det ner till oss att verkställa i princip. Eller att tvingas in oss efter det. Så det är verkligen åt andra hållet. Och Rojava är indelat i tre stycken kantoner, tre stycken kommuner som har självbestämmande rätt. Och där, som du sa, att det finns en koordination som går över de här tre som försöker samordna och hjälpa. Och det har ju varit liksom katastrofalt under kriget. Det har varit jättesvårt. En kanton till exempel, Afrin, har ju varit den har varit avskärmad på grund av att man har haft en buffertzon. USA och Turkiet har samarbetat om en buffertzon. Men ju längre det går och ju bättre kontakt man får och om man kan komma till havet till exempel så kommer man kunna arbeta på ett helt annat sätt. För att det har ju blivit så att Kobane har ju blivit någon typ av ska man säga symbol för hela kurdiska revolutionen. Men det har ju hänt så mycket saker på andra platser. Kobane är ju en stad som till största del är befolkad av kurder. Liksom. Men det finns andra städer, till exempel som Manjib som befriades nyligen, som är liksom till största del arabiskt befolkad. Och där då kommer vi kanske in på samexistensen. Men du kanske inte att det var klar. Ni får ursäkta om det är lite hattigt. Vi tar lite fram och tillbaka här. Och som sagt, ni får avbryta med frågor. Ja. Ja, bra fråga. Jag vet inte svaret på det. Men liksom för att kunna förstå det här systemet så och hur de här kantonerna är uppbyggda så måste vi lämna det vi har blivit uppfostrade med, den här statsstyrda, centraliserade synen på demokrati.
att liksom vi röstar in till ett parlament som ska styra över hela landet. Och allting ska vara likriktat, alla studier ska vara samma och allting. Så är det inte alls där. Där är det på lokal basis. Du beslutar på lokal nivå, decentraliserat. Vilket kanske låter lätt, men kan bli svårt att tänka för oss som är väldigt liksom uppfostrade i ett centraliserat tänk, även när det kommer till vår demokrati. Precis. Jag tänker bara att det är intressanta med rörelsen, speciellt alltså PKK och Rojava, tycker jag är att och det är ju verkligen uppe för diskussion, men man har varit väldigt centralistiska, som du pratade om, med liksom övergången från marxist-leninismen. Men man har fortfarande kvar mycket saker som gör hela styret ganska stabilt. Alltså det finns, det är inte auktoritärt, men det finns många auktoriteter på olika sätt som gör att det inte blir så flummigt liksom. Om man läser deras texter eller om man sätter sig in och besöker och sådär. Jag vet inte vad man ska säga om det riktigt. Men. Alltså, till exempel så har de just det som de kallar för samhällsfördrag eller samhällskontraktet. Som liksom alla måste skriva under. Det är väl egentligen den enda gemensamma grunden alla står på. Och där står till exempel om könsnormsbefrielse, om kvinnans rätt till, eller egentligen ja, till maktpositioner, om ekologi, att saker ska produceras ekologiskt och hur beslut ska fattas. I övrigt så är alla autonoma att göra lite som de vill med det. Men alla måste skriva på det här samhällskontraktet. Så det kan ju ses som en typ av auktoritet. Men sen så har de också i sin organisation liksom kvarlever från PKK med till exempel det här helt fantastiska techmil eller självkritiken där som finns med även i det civila och det militära samhället, där de har satt ett system att alltid träffas, sitta och prata utifrån självkritiskt istället för att säga så här, du har gjort fel bla bla bla, så självkritiserar vi har gjort fel, jag borde ha sagt till dig tidigare, eller du vet så. Och syftet med det här är att kunna lösa konflikter, att motverka informella hierarkier, att hela tiden arbeta på sig själv för att särskilt då vi män, som det finns ett klassiskt citat ifrån Öcalan, kill the dominant male, som handlar om att helt enkelt döda dominansen, det här revirstänket som inte bara män har, men som klassiskt sett män har. Och sådana saker. Det finns mycket arbete på inom sig själv och det hjälps de åt med som rörelse i och med de här techmil självkritiska mötena. Liksom. Jag hade en fråga där. Samhällsfördraget. Ja. Är det liksom för alla som bor där eller bara för de som är med? Nej, det gäller för... Alltså om det här samhällskontraktet är bara för PKK eller om det är för alla i ett visst område. Ja. Eller hur? Ja. Ja. Och det har egentligen... Alltså PKK är ju ett turkiskt parti. Mm. PKK som organisation officiellt sett existerar ju inte i Syrien. Där, eller i Rojava. Men däremot så går det ju inte att på något sätt ta bort likheterna eller förminska PKKs roll i vad som har hänt i Syrien. Men så svaret på den frågan är att det gäller regionsmässigt. Det gäller för varje by, för varje kvarter som fritas. Men vad händer med de som inte? Det är en bra fråga. Som jag har förstått det så är det i mångt och mycket... Alltså till exempel så har ju kvinnorna organiserat domstolar. Och som inte går ut på att straffa folk utan de går ut på att hjälpa folk. Så till exempel om du har våld i hemmet eller sånt så tas det upp för samtal och sen så försöker du med utbildning, stöd och råd råda bot på problemet. Och jag skulle tippa att det är ungefär på exakt samma sätt de går till vägen om en by känner sig nej, vi vill inte skriva på det här. Då lägger de väl in extra resurser på att utbilda, stödja och råda det här, den här byn till att göra det. Sen om inte det funkar, det kan jag tyvärr inte svara på. Det är ju också en krigssituation i landet med ganska så här högt behov av säkerhet och sådana saker. Och i de flesta krig så är väl kanske
utrymmet för diplomati är väl mindre, helt enkelt. Så att jag kan tänka mig att många blir helt enkelt tvingade eller förflyttade om de inte anpassar sig. Och vi ska ju säga att vi är här, vi är 100% för den här revolutionen, men det här är ju inget blueprint på ett lyckat att så här har vi alla lösningar. Det finns inga problem med demokratisk konfederalism. Det är absolut inte det vi försöker säga. Och det är absolut inte det som kurderna själva säger. Och de skriker ju faktiskt efter internationellt stöd, både när det kommer till att råda hitta lösningar på hur de ska organisera ekonomin. Särskilt när det kommer till det ekologiska behöver de väldigt mycket hjälp, för en ekologisk produktion bygger i väldigt hög grad på en teknologisk standard som inte alltid finns där. Och det är inga nationalstater som hjälper till annat än militärt då, i den militära koalitionen. Så att de skriker efter hjälp. Vill att folk ska engagera sig och komma med kritik. Alltså självkritiken som varit inne på är ju liksom central för hela rörelsen. Så det är absolut, varken vi eller de försöker hävda att det här är svaret på allas frågor eller allas problem. Men det är en stort steg på vägen, om man säger som så. Eller om jag säger som så. Men till det där med aktiviteter, alltså någonting som jag var ganska kritisk och tänkte några extra vänder på var i hela deras kadersystem. Alltså när man går in i PKK så går man in helhjärtat och liksom stannar i partiet och stannar i funktionen. Liksom. Och det är ju väldigt bra, men det kan ju stagnera. Liksom. Men där kommer vi tillbaka med den här självkritiken som de är så himla nitiska på. Att hela tiden röra sig framåt och hela tiden liksom utveckla sig för att hitta de bästa sätten att jobba på. De är ju enormt pragmatiska. Ja. Liksom, utan dess like. Och det är också något som vi har upplevt väldigt mycket då vi har varit där. Vi har ju varit där i olika vändor och olika syften. Liksom. Men jag tänkte det som du också sa med vad de har behövt. Vi har ju kontakt med koordinationen där nere och frågat liksom, vad är ni behöver just nu. Ibland har det varit skolor, ibland har det varit liksom, de har till och med frågat oss om hur man bygger fängelser och sådana saker när det, för några år sedan. Liksom. De behöver verkligen all hjälp de kan få. Och vi har väl tagit den här delen att berätta om vad som faktiskt, hur det fungerar och vad som händer. Precis. Tänkte bara gå in lite snabbt. Återigen, ni får ursäkta om det blir lite hattigt. Men tänkte bara några exempel på hur den här revolutionen är kvinnans revolution. Som ni kanske säkert, många känner säkert till YPJ. Det finns YPG och YPJ som är alltså folkets försvarsenhet. Är YPG. YPG är kvinnornas försvarsenhet. Som en kvinnoseparatistisk väpnad grupp som ni har säkert hört talas om krigar väldigt framgångsrikt mot ISIS för att de är väldigt rädda för kvinnor av olika skäl. Och i det här, inom den demokratiska konfederalismen, så ska alla beslutsfattande råd, alla samhällsorgan ska bestå av minst 40% kvinnor eller 40% män. Det får liksom inte vara könsobalans. Alla beslutsfattande poster, alla ansvarsposter, alla representanter måste delas. Alla representantposter måste delas av en kvinna och en man. Om det bara är en man eller bara en kvinna så är det inte giltigt. Det är inte en giltig representation. Till alla kommittéer, nu är det tyvärr inte så, men tanken är att till alla kommittéer ska det dessutom finnas kvinnoseparatistiska underkommittéer. Underkommitté kanske är fel ord, men alltså som har vetorätt i vissa frågor gentemot de övriga kommittéerna för att motverka kvinnofientliga förslag. Så kvinnans roll i den här revolutionen är inte bara liksom uppmuntrad, utan den är ju ledande. Det är kvinnorna som leder den här revolutionen. De har även inom PKKs rörelse, tyvärr är vi dåligt insatta på det här, men inom PKKs rörelse så har det kommit fram en ny rörelse som kallas för gynologi, eller gynologi, där gyn på kurdiska betyder kvinna, så det kvinnologi kan det översättas till. Där kvinnor försöker reda ut sin egen roll i samhället och i historien, eftersom kvinnan har blivit osynliggjord stora delar av historien och det är liksom, män har tagit cred för det mesta.
Så genealogin syftar, som jag har förstått det, till att liksom kristallisera ut de kvinnliga tendenserna eller energierna eller liksom organiseringssätten och använda sig av dem helt enkelt. Så det är också en ledande ideologi i det här. Liksom. Det blir lite flummigt, särskilt som västerländsk feminist, där vi är mycket inne på att så här, nej, det är ingen skillnad mellan män och kvinnor. Genealogin är snarare tvärtom. Försöka hitta skillnad. Vad är det som gör kvinnor till kvinnor? Vad gör män till män? Vilket kan låta lite konstigt i våra öron, men inte utifrån deras kulturella kontext och inte utifrån det faktum att vi har olika energier. Kanske inte på individnivå, men generellt sett så är de kvinnliga energierna brukar tolkas som omhändertagande, planerande, analyserande, medan de manliga energierna är liksom handlingskraftiga, självuppoffrande, sådana saker. Vi manifesterar makt via dominans. Kvinnor manifesterar makt via omhändertagande och omvårdande. Så, olika typer av hierarki. Där det ena bygger på hot och det andra bygger på till tro. Liksom. Men det här ska då förstås, som jag förstår det, så försöker jag förstå det mer som energier än som att alla män är så här och alla kvinnor är så här. För det vet vi inte är sant. Så. Men tyvärr så finns det inte så mycket texter om genealogi än så länge på engelska. Så det mesta är skrivet på kurdiska, så därför är vi dåligt insatta på det och kommer inte prata mer om det. Mm. Ja. Men det man kan säga är att... Ja. Mm. Ja, den. Ja, hur vilken plats HBTQ-personer har i den här revolutionen, helt enkelt. Och det är en fråga vi får nästan varenda gång. Vi måste hålla i minnet, det här kanske börjar låta lite kvasirasistiskt, men det är i Mellanöstern vi pratar om. Liksom HBTQ-rörelsen i Mellanöstern är inte lika långt gången som den är i väst. Men med det sagt, så i och med det här systemet där de som drabbas av besluten är de som ska fatta besluten. I och med det här systemet där grupper är autonoma och har jättelångtgående självförsvars tillåtelse, eller vad ska jag säga, liksom rätt till rättigheter, självförsvarsrättigheter. Och då med självförsvar menar jag inte bara att slå tillbaka och blockera, utan det är att få vad den du är, få ut, liksom använda den kultur du använder, prata det språk du har, ligga med den du vill ligga med, vara kär i den du vill vara kär i, hur den nu är. Så rent teoretiskt i den här strukturen så finns det jättemycket utrymme för alla möjliga grupper att komma till tals. Sen vet inte jag, jag vet att det finns många internationella i Rojava som viftar med regnbågsflaggor och liksom gör det statement. Men jag tror inte att det finns någon stor stark HBTQ-rörelse i Rojava idag. Ja, tyvärr. Men det man kan säga om Öcalan och det han skriver inte om det explicit, men implicit som du säger så finns det med att han pratar om familjen till exempel, som är den minsta cellen. Det är där vi måste börja om vi vill bygga ett nytt samhälle. Om det inte familjen fungerar så fungerar ingenting. Och familjen är väldigt, liksom, det är öppet vad en familj är. Liksom. Det kan vara absolut vad som helst. Va? Så där har han inte den liksom, man, kvinna, barn. Inte alls. Liksom. Vad han menar med familj är den minsta byggstenen i samhället. Alltså den minsta gruppen i samhället. Och därifrån kommer resten. Sen hur den gruppen ser ut, det är helt ointressant för honom. Så. Var det svar på din fråga? Ja. Ja, precis. Ska man prata lite om självförsvaret kanske? Ja, precis vad jag tänkte på. Alltså självförsvaret, där är ju såklart, just nu är det ju krig och det är ju givet att det är militärt självförsvar. Men det betyder också så mycket mer i den kurdiska rörelsen. Det har hela den här självkritiken är ett viktigt självförsvar för att hela tiden vara utvecklande och för att hela tiden kunna möta problem och gå vidare, vara öppen mot hur man ska organisera och vilka människor som kommer in i konfederalismen och sådär. Och där är det liksom utbildningar som är en väldigt stor del. Alltså man har liksom ganska
ja, det är väldigt hårt med vad man måste gå igenom för att till exempel kunna jobba inom det polisväsendet som finns, som inte är polisväsendet som vi är här, utan det är mer som en civil organisation. Men där finns det mycket utbildningar för att liksom man ser att folket måste vara medvetet om varför revolutionen genomförs och varför man är en del i det och varför man måste bli en del i det och så vidare. Man kan säga att i nästan alla deras samhälleliga strävan så är det utbildning, omsorg och vård som står i centrum för hur du ska nå fram. Det gäller även då inom rättssystemet, inom den så kallade då polisen. Går inte runt och liksom klubbar ner folk som demonstrerar eller så, utan de bemöter folk och försöker få folk att hoppa på tåget, så att säga, helt enkelt. Och försöker återknyta till råden hela tiden. Exakt, exakt. Så självförsvaret ska förstås i en mycket bredare mening än vad vi är vana vid. Liksom. Och som då också är ett självförsvar för grupper och inte individer. Grupper har rätt att beväpna sig och såna saker. Liksom. Men som alltid, precis som under spanska innebördskriget eller den katalanska revolutionen, så var ju det i kontrast till ett krig. Vilket försvårar all samhällsbygge. Det underlättar till viss del, för det underlättar starten av revolutionen då ett vakuum uppstår. Det finns ingen som sätter stopp. Men det försvårar vidareutvecklandet av revolutionen, för alla insatser måste fokuseras på att försvara sig mot fascismen. Vilket då gör mycket av det vi pratade om till teoretiska sanningar, men kanske inte nödvändigtvis praktiska, tyvärr. Men och när jag ändå är inne på det så kan jag ju... Tänkte prata, vi ju på en anarkistisk bokmässa. Och jag som anarkist, mitt intresse av revolutionen, jag menar under mitt liv så har det inte varit något underskott på konflikter i världen. Liksom så här. Anledningen till att jag har engagerat mig i just den här konflikten är för att jag ser jättetydliga likhetstecken med den anarkistiska kampen, anarkistiska strävandet och den anarkistiska drömmen och revolutionen. Precis som Spanien 36. Liksom. Den var ju mångt och mycket syndikalistisk, men det är fortfarande så att det är frihetliga värden från botten upp med ett syfte att göra livet rättvisare och bättre för alla. Så. Det finns väldigt många likheter mellan just Spanien 36 och Rojava idag. Jag ska läsa innantill här så inte blir så jäkla hjärtigt. Enkelt förklarat kan det sägas att demokratisk konfederalism är för ett ruralt samhälle, vad syndikalism är för ett industrialiserat samhälle. Båda bygger på självorganisering, båda bygger på direktdemokratiska principer, båda syftar till att bygga ett samhälle utan förtryck, båda har sin grund i den frihetliga grenen av arbetarrörelsen, båda är antinationella eller internationella, båda har lyckats genomföra sina respektive revolutioner mot övermäktiga fiender. Båda är också beroende av internationellt gräsrotsstöd eftersom båda motsätter sig all typ av centraliserad makt. Och likheterna mellan syndikalismens storhetstid vid början av förra seklet och dagens händelseförlopp i Mellanöstern är faktiskt kusligt lika. I båda fallen växte de fram i fattiga länder och fattiga och förtryckta folk. Båda katalyserade sin frammarsch på grund av innebördeskrig där flera nationalstater medverkat för sina egna intressens skull. Båda kämpade för att frigöra sig ett despotiskt trossamfund, katolska kyrkan i det spanska fallet och fundamental islamism i det här fallet. Ingen fick hjälp av nationalstater, var därmed beroende av internationell solidaritet på gräsrotsnivå. Båda fick utrymme i en tid av maktpolitiskt vakuum, var dock väl förberedda och grundade i folkets handlingskraft. Den syndikalistiska revolutionen under det spanska innebördeskriget föranledde det andra världskriget. Och där börjar ju sakerna bli ännu mer kusligt lika med vart vi är idag världsligt historiskt sett och vad som komma skall. Det är alltså ett organiserande för att organisera samhället enligt direktdemokratiska, könsnormsbefriade och ekologiska principer som förhoppningsvis då är något som de flesta skulle kunna ställa sig bakom. Ett problem som vi ser, eller jag ska inte säga vi, för som jag ser,
är... eller så här. Det har varit mycket diskussioner i våra chattgrupper huruvida det här är en anarkistisk revolution eller en, vad man ska kalla den här revolutionen. Och summa summarum är att jag tycker att demokratisk konfederalism är ett sånt bra ord, för det är nytt. Det är fortfarande det är ett nytt ord med en gammal innebörd. Och istället för att hålla på att bråka oss emellan vem som är vad, höger, vänster, hela den här grejen, hela höger-vänster-diskursen är en parlamentarisk diskurs. I ett direktdemokratiskt system så är det ointressant för mig att veta om du är höger eller vänster. Jag vill bara veta, vad tycker du att vi ska göra åt läckan i taket? Så, för det är någonting som berör oss båda. Så hela den höger-vänster-diskursen är ganska ointressant i det här fallet. Och vad vi ska kalla den här, liksom, vad den är likast. Och liksom, det, jag ser bara faror i att vi exkluderar folk från olika vänsterhåll, eller inte bara vänsterhåll, olika initiativ som vill stödja det här. Så därför tycker jag att det är så fantastiskt fint med ett nytt ord vi kan använda oss av, som inte har blivit svärtat av historien, som inte är påverkat av massa konflikter och så. Vi kan göra lite vad vi vill av det här ordet. Liksom. Och sen, för mig så är det ganska synonymt med anarkism. Det är det inte för Erwin till exempel. Men vi kan ändå enas i det här ordet. Liksom. Och det ser jag en stor, stor styrka i. Särskilt för en ganska splittrad europeisk vänster. Liksom. Men det går väl i alla fall hand i hand med deras tänk om... vad ska man säga... hegemoni. De vill inte skapa något världsmonopol. De vill inte liksom, de är inte intresserade av att bygga någon typ av kommunism så, utan de vill att det ska vara autonomt, och därför vill de att det ska vara upp till den befolkningen som finns där att bestämma vad som ska ske. Och där har vi också en, liksom, kritiska saker som kan uppstå som man skulle kunna kritisera då, speciellt utifrån klassynpunkt kanske, att om man glömmer klassynpunkten så kan det hända vissa saker. Och just nu i Rojava så det finns liksom inga riktiga, och det är av förklarliga skäl, det är krig liksom, det finns andra saker att fokusera på, men det finns, jag har inte, och jag tror inte vi har hittat någon riktig diskussion om ägande och sådär, det finns inte. Nej. En sån sak, utan det finns stora oljetillgångar, och just nu så är det, så ägs det tillsammans, men det får man se lite hur det blir. Så att det är också det att det är, som du sa, att konfederalismen är ju så himla ung. Liksom. Så att den kommer utvecklas, och det ska bli intressant att se hur den kommer utvecklas. Och jag tänker vi som organisation kommer också följa det och förhålla oss till det. Och där finns det ett jättestort utrymme för västerländska aktivister som kanske har tänkt i sådana här banor ganska mycket och har ett utbyte. Vi lär oss av dem, de lär sig av oss och så vidare. Det är det vi också försöker få till. Vi försöker lära oss av dem, men också påverka. Så. Jag har en fråga där. Alltså typ det ekonomiska systemet, hur det ser ut i näringslivet, eller vad jag kallar det för. Det är också en stor liksom... så här, vad de försöker göra nu är att de satsar helhjärtat på kooperativa företag, så att säga. Kooperativt företagande. Där arbetarna tillsammans äger grejerna tillsammans och beslutar saker tillsammans. Men i det här samhällskontraktet till exempel så står det ju ingenting om det. Ingen måste starta ett kooperativ. Ingenting har blivit exproprierat eller sådär. Sen har inte det heller behövts i lika stor hög grad, för att det är väldigt många som har flytt och lämnat sin egendom bakom sig, och den har då kollektiviserats. Men det har inte behövts tas ifrån någon, utan de har redan flytt och är borta. Så här är också ganska stora skillnader mellan stad och land. Ja. Alltså det...
Det är ju väldigt mycket som tas in till Rojava. Det är ju inte så stor produktion i Rojava liksom. Och det är ju därför vi har behövt så andra organisationer som oss också, att vi skickar dit saker eller kommer med saker eller kommer med kompetens liksom i olika områden. Och så det som produceras inom kooperativ liksom. Precis, men och nästan all produktion, nästan all ekonomi i Rojava just nu är 100% militärt inriktad, engagerad. Så du har ett kooperativ, en textilfabrik som är kooperativ, men de syr militäruniformer. Det är vad de gör. De syr inte barnkläder eller liksom läkar. Nej, de kör militäruniformer. För det är det som behövs just nu mest. Liksom. Och hela ekonomin är liksom inriktad till att kunna fortsätta hålla IS och Turkiet stången för att göra sin buffertzon för att kunna bygga vidare. Så att det är ju liksom kanske inte optimalt, men vi ser ganska hoppfullt på framtiden. Nu till exempel så håller ju Raqqa, som är brukar kallas för IS huvudstad, är belägrat och kommer förhoppningsvis när som helst att falla. Då finns det bland annat en grupp som har lovat att hissa regnbågsflagga i den högsta flaggstången när Raqqa har fallit, för ett stort finger i luften till IS liksom. När deras huvudstad har fallit så faller det under en regnbågsflagga till exempel, fick jag höra idag. Men när IS är eliminerade eller i varje fall kraftigt marginaliserade, och om västvärldens tryck på Turkiet kan få dem att backa lite, då finns det ju ganska goda förhoppningar om något form av eldupphör där vi verkligen kan börja koncentrera oss på återuppbyggnad och organisering istället för att vara fokus på självförsvar och krig. Liksom. Nu är det jag som liksom hoppas och drömmer fritt. Så det tar det med en å ena sidan, och andra sidan så kommer då, när det sker så kommer det blåsa upp en konflikt med Assad. Då kommer han väl ha tillbaka sitt land. Så ja. Det är klart att man alltid kommer vara i krig liksom, ett ganska bra tag till, men som du säger så finns det ändå större möjligheter att lägga kapital på och bygga upp. För det är ju fortfarande så att det är otroligt fattigt. Liksom. Ja. Ofta då vi snackar så frågar folk vad som finns, vad man kan köpa och sådär. Liksom, det är krigssituation. Mm. Det måste man komma ihåg. Men jag tänker så här, det är en kvart kvar, så gärna om ni har frågor så kör gärna dem. Fast då i sådana fall vill jag bara flika in en grej. Eftersom vi är på anarkistisk bokmässa, eftersom jag är anarkist, så vill jag prata lite om de anarkister som är verksamma i Rojava. Och det är, så vitt jag vet, bara en grupp som är uttalat anarkistiskt. Det finns många anarkister där som är med i olika grupper här och där, YPG och så vidare. Men det har skapats nu sedan kort tillbaka en grupp som kallar sig för IRPGF, International Revolutionaries People's Guerrilla Force. Så bara ett lätt och ledigt, koncist litet namn de valde för sig själva. Och jag tänkte försöka läsa upp lite av vad de skriver, vad de tycker om det hela. För att jag tänker att det kan vara intressant för anarkister att höra vad anarkister på plats tycker och tänker om saker och ting. Så då skriver de bland annat då, de skapades för ett halvår sedan ungefär och gick ut då med ett manifest där de bland annat då skrev att beyond supporting and defending the revolution in Rojava, we as IRPGF seek to advance the cause of anarchism around the world and continue the armed struggle until world revolution. In the meantime, we aim to create a training base in the region explicitly for anarchists to come, train and prepare for the revolution both here and on their home fronts. We hope that this base will serve as a collective space where anarchists can come to learn a variety of revolutionary skills spanning from the social to the guerrilla. Additionally, with the creation of this group, we aim to inspire more anarchists to come to the region and show physical solidarity for the revolution. De fortsätter också att skriva. Ja,
Ja, det där har hon skrivit. Här är deras manifest, eller deras när de grundades, så skrev de så här. Today, the revolution in Rojava is under attack. Like the Paris Commune and so many other points in history, the revolutionary forces face the leviathan of capitalist hegemony which has come to devour the new world and enslave us all once again. This is our Stalingrad. The revolution must be defended. Therefore, we announce the creation of the International Revolutionary People's Guerrilla Forces to defend the revolution in Rojava. The International Revolutionary People's Guerrilla Forces is a militant, armed, self-organized and horizontal collective working to defend social revolutions around the world, to directly confront capital and the state and advance the cause of anarchism. We are committed anti-fascists, anti-capitalists, anti-imperialists and against all forms of patriarchy and hierarchy. We announce our membership in the International Freedom Battalion, declare our support and alliance with the YPG, the YPG and the PKK, the Anti-Fascist International Tabor and the International Freedom Battalion's members organization. We declare our struggle with all imperialist, fascist and contra-revolutionary forces. Victory to the revolution in Rojava, victory to the barricades, to the social insurrection and the commune. Militant, horizontal, self-organized collectives and communities for the revolution and anarchism. Skriver de. Planting seeds, planting seeds. Ja. Det är väl typ det vi har att säga. Nu ska vi försöka få igång om det finns någon liten diskussion. Ja, precis. Lite frågor. I Irak. Ja. Ja. Och sen det finns alla ingredienser för nästa krig. Ja. Och sen regionala maktfaktorer och sånt. Ja. Precis. Vad, hur PKKs närvaro i Irak ska tolkas, eller? Ja. Det tyvärr kan inte jag svara på. När jag tänker på Irak, då tänker jag Barzani. Då tänker jag Peshmerga. Och då tänker jag inte PKK. Det är en väldigt stor skillnad, måste förtydligas. Mellan det här är lite konfust i vänsterkretsar. Peshmerga och Rojava är två helt olika saker. Peshmerga är klanbaserat, hierarkiskt. Makten ärvs från far till son. Och de har business med Turkiet, säljer olja till Turkiet. Rojava är en helt annan sak som ni precis har hört. Sen PKKs närvaro i Irak, det är jag helt ovetande som, tyvärr. Alltså det finns ju alltså organisationer som är affilierade till PKK i Irak. De är ju ganska marginaliserade och bedriver sin kamp, men det är ganska liten grupp liksom. Men jag tror att vi är ganska dåliga på att svara på den här frågan faktiskt, tyvärr. Så du får gärna säga om du hade egna tankar. Alltså de är en maktfaktor där. Mick. Ja. Jag tror det jag skrek. Ja. Men alltså de är en maktfaktor både organisatorisk och militärt. Alltså de har ett jättestort område under sig. Och du menar i bergen eller? Ja, och sen enklaver alltså tills man går gränsen till Turkiet. Alltså det är en maktfaktor som räknas med både Barzani och Talabani alltså. Mm. Ligger mellan och det tycker jag alltså det där alltså bådar inte gott. Ja, jag vill ledsna att vi inte kan svara så mycket på det. Nej, vi är ju mest fokuserade på just Rojava, alltså västra Kurdistan. Och bakur norra Kurdistan till viss del. Liksom Rojalat och Bashur är vi ganska dåligt insatta på. Kurdistan är ju uppdelat i fyra
på fyra nationer. Syrien, Irak, Iran och Turkiet. Så då heter de här olika, Kurdistans olika delar i olika länder heter olika saker. De heter väst, öst, norr och syd, heter de, fast på kurdiska. Så. Yes. Jag har en fråga. Det finns ju partier i Rojava som inte stödjer det PD som är det stora partiet, till exempel de som står närmare Basani. Och några av deras medlemmar sitter i fängelse och sådana saker i Rojava. Hur ser ni på den konflikten? Ja, det är ju jävligt spänt alltså. Gränsen mellan Irak och Syrien är ju otroligt spänd. Och de samarbetar ju, kurderna samarbetar på vissa saker, men det är också uppenbart att Barzani samarbetar med Turkiet. Man handlar med olja billigt, man har vissa militära fördelar. Så vi har ju alltid sett Barzani som en nationalist liksom, och inget annat. Och de grupper som finns i Rojava tänker vi inte stödjer den konfederalism som byggs, utan vill infiltrera på olika sätt och skapa en och föra fram en annan ideologi. Ja, jag ser personligen inga problem med det alls. Det är en krigssituation och det är en revolution. Du har inte tid att liksom utbilda alla kontrarevolutionärer att tycka som du. Lås in dem tills vidare, så kan vi ta det sen. Sade han helt oironiskt faktiskt. men ja, var det typ svar på din fråga? Ja. Så jag tänkte bara om ingen annan har någonting att säga. Har någon någonting att säga? Inga frågor? Jag tänkte bara så framtidsgrej, det här vi pratade om att eventuellt ett eldupphör och såna här saker. Till det kommer jag på också att alltså så fort IS inte längre är ett hot mot världen, så kommer inte USA längre vara en vän till revolutionen. Så då kommer det bli nästa stora farthinder. Liksom. Och det är ett ganska stort farthinder. Liksom. Ja. Och i koppling till det är man ju liksom väldigt pragmatiska till vilka man samarbetar med. Som du sa, med man har väldigt liksom god uppfattning om vad USA kan tillföra. Det var ganska nyligen som man åkte dit och lämnade massa pansarvagnar och sådana saker som är jättebra liksom. Men man vet också att det kommer att vända, och det är samma med Barzani. Man försöker använda det på det sättet som går. Man försöker spela Turkiet mot Barzani, man försöker spela Assad mot Turkiet och så vidare och så vidare. Men man är helt medveten om att när man väl får bygga sitt samhälle, så kommer man inte ha något direkt stöd i regionen för ideologin eller för den politik. Liksom. Och därför är det också så otroligt viktigt internationellt att man får stöd och att det finns folk som representerar runt om i världen. Kurderna får ju liksom inte förstås som en grupp som alla tycker och tänker likadant. Utan det är lika mycket konflikter mellan kurder som det är mellan svenskar eller vilka som helst. Liksom. Så höger och vänster där också. Och de är också väldigt noga med att påpeka att det här är inte en kurdisk revolution. Det må vara kurderna som initierade den, men om vi tar till exempel Manjib, som är en stad, en ganska stor stad som har befriats sedan ett år tillbaka. Ja, typ. Ja. Det är en till största delen arabisk, med arabisk befolkning, och som också anammat demokratisk konfederalism och som också krigar sida vid sida med kurderna. Även kristna grupper, yazidier, alltså det finns ju, i Mellanöstern finns det ett helt hav av olika grupperingar, olika etniska varianter liksom, som inom den demokratiska konfederalismen har hittat en fri stad att få vara sig själv. Så att det är väldigt mycket flyktingar också som väller in i Rojava för att de inte får vara den de är utanför. Liksom. Så vad jag nu vill säga med det. Några fler frågor? Klockan är 5:00, kanske dags att sluta. Mm. Ja. Tack för att ni var så många som kom. Förlåt att det var lite hattigt. Nästa gång ska vi vara mycket bättre förberedda. Jag lovar.